Axel Bergen heter jag, är marknadskoordinator på Norrgavel. Ja, men det bästa med studion det är ju att dels är den ju väldigt rymlig och stor. Och det eftersöker ju alltid vi. Vi jobbar ju med rätt stora möbler så då behöver vi mycket yta. Och sen så uppskattar vi väldigt mycket att vi är ju mitt i Malmö på ett sätt. Så det innebär ju liksom en stor flexibilitet. Och vi är ju ett rätt litet team när vi fotar så vi behöver ju ofta liksom att en studio som är rätt flexibel och som kan hjälpa oss och är snabba på att svara. Liksom. Jag har haft en jättebra dialog med Mobo och jag är supernöjd där.